vi gjorde faktiskt här, vi besökte en förskola. Ja. Och ville bara kolla om de kunde den här låten. Titta, ska ni se. Ja. Det är så gulligt. Och så försöker de vara er. Va? Hur är, alltså, kan ni... kan ni idag gå en långsam promenad utanför ett fritids- eller en förskola? Eller jag har inte gjort det. Nej, inte jag heller. Men det får man väl göra? Där hemma, då, ja. Där kommer jag och ringer på dörren och vill titta på mig. De gör det. Ja, först var det tre stycken. Finns du på riktigt? Så det får inte öka som min man. Ja, det är ju, alltså det, över 2000 har lämnat in filmer på TikTok. Och det är ju inte bara barn, utan det är ju pensionärer. Ja. Alltså det är miljontals på både TikTok och YouTube och Spotify. Så det är över miljoner. Alltså det är helt enormt. Ni,